Så bjør vi velkommen til FSF Varspe, hesa fer i samband vi EM undan kappegardesnar om mot Rumänia og Malta som vera her og han Torsvödle. Han mot Rumänia, han vil leie den klokkan 5, og så vil han mot Malta torsdagen klokkan 9, 5 og 4. Og gestur hesa fernar Hallur Hansson. Hallur, fyrst av Ötlund, spelaren i trinne her, og to sider her, kvui. Man kan gå så bestemma med sjølver, ja? Nei, jeg har haft tro på deg av Ötlund, og... Oh, ja ja, jag har sen Svenni inte så förfärligt när jag tar er vänner också så är Gemma Froy till att ge det som jag hotell och Lars Ritche så är han damat inte så väl men jag vet inte, lägger han i klart list till det viktigaste och till det här är Lucas som satt sig på er att Gemma Fulton som är jag av Froy att han är ordentligt klar till lärde. Urslutning är senast när jag kanske inte är dig allar bästa men till strujast kvann enast av landstest. Kvad inte tro att avskåren är lärdagen och kanske en torsdagen skulle få tar som komma att sitta här som tog sitt nu och kanske skulle ta sjutja när jag vet någon? Nej, men det är alltid ett annat ställe blåsat krutsch. Och det är inte bokstavligt. Det är vid skilda rattliga nekv och det handlar inte om att lägga press och det handlar inte om att ja, jag vet inte vad man ska säga. Alltså, jag har ett rattliga det är en tömt följelse. Det är fullt vi kunde såna Mike och det är nästan skaft att snacka på den shit alltså sort piss till landslig han har presterat kvantist och vad får sti och allt men i full the better att han Lucas som han tog in vid över jocken det är så sjukt 8 år ni har vi ver börjar vi vara en liksom framgång vi gångt och så nu att tappa mot Malta det sitter Lucas som en rattliga kanske mer komplett och att Rumänien vet att det är helt klart stöj vi bäj Sverige och norra. Det har vi ringt just där. Men vi är med norra här kunde gå finna mer brosjur och så vi får helt säkert in att det är allt vi kunde för att för skapa god urslit där. Malta ska vi vinna. Här är inte medelting. Jag får extra vinna och jag styrs när det irriterar mig stadigt om det. Alltså det är på alla matar. Kvärt irriterade vi till dussnån? Sjön det där man tapper men det är mer alltså vi hade mål lägga fyra att ge att vi hade gjort till ut det snön bränna straff vid ja vi hade mål lägga skuld till men isen bara Martin Tidal för sig på där vi ju respekt för det. Jag klarar väl att tappa men att vara så läs i för mål lägga runt det. Tack så mycket. I'm till Robert Mathias för att bara rätt sort men hvis vi börjar nu vi attacka Rumänien. Tack alltså och hooks om självan dysten till spaltar när det tappte 4-1 men ta var Rose för gott spel men det är det att gänga den malna folk ganska oj så lätt att jukna när GD det hooks att kunna rota också att iväg vad ska rycka här. Nej men är vi hur för att till att snacka om mål och chanser och pispa på vi skulle välja mål vi öll vi är alltså vi simpelt än att vi håller noll får vi 0-0 så tar super vi lärta jävla nek målen och vi där jag vill inte se att din linje har spalt sig fram till så fantastiska nek alltså till sån ting i huxet att här är fullständigt oväntat och till Atlantis det här vi där vi har en spelare som kunde skapa vi där var snackar Oscar som kunde skapa stämning vi var nog sånt att tid är för att möta här lördagen klockan 5 till dess mot Rumänien och torsdag klockan 9:00 45 och så det hörs mannen här. Så alla det dock så. Hallå, tack för det. Och gå ett nu. Tack för det.